Om det finns en man på månen av Jonathan Jansson. Om det finns en man på månen och han har ett enda syfte i livet, att speja ner på oss människor, då kommer han hastigt vittna hur vi meningslöst, så meningslöst, sliter fram kastruller i köksskåpen och skurar golven. Han kommer att se hur barnen växer ifrån sina vaggor, hur arbetarna jagar en mening med livet, hur staten mjölkar medborgarnas spenar, hur rörelser vrålar och skriker för allt de inte har. Och hur en man i ett iskallt land ler och gnider sina händer, sittandes på en triumferande häst, för att han föddes till att bli tsar.